Det började 1849 då järnvägen mellan Sjöändan och Kristinehamn blev klar. Då skulle man ha en verkstad för att kunna reparera de vagnar som man då i första hand drog med häst uppför och som ramlade ner utav tyngdkraft av sig själv. Lastade då med järn, stål ifrån alla de bruk som fanns här uppe i Bergslagen. Järnvägen, det var den första, andra egentligen i Sverige. Den första gick ju mellan Fryken och ner till Klarälven. Men jag läste i en annan skrift här under helgen att det kan ju vara roligt att komma ihåg att den 22 september 1850 var konung Oscar den första och hans drottning Josefin här i Kristinehamn och invigde järnvägen. Ja, det var ju början. 1897 så köptes den här verkstaden av KMV, Karlstad Mekaniska Verkstad, och blir filial till KMV i Karlstad. Och kan säga 1905 börjar tillverkningen av turbiner här i Kristinehamn. Några andra årtal som man kanske ska komma ihåg är 1936 då köptes KMV av och blev medlem i Jonssongruppen, Axel Jonssongruppen. 1959 köpte KMV Finnshyttans bruk i Filipstad, som ju också var turbintillverkare. Sen började att hända saker på 80-talet. Först så bildades Kameva AB som dotterbolag då till KMV. Sedan bröts turbinverksamheten ur Kameva och man bildade Båving KMV Turbin AB som sen köptes upp av Kvernerkoncernen och först blev det Noab KMV Turbin AB, sen blev det Kverner Turbin AB och nu slutligen har Kverner sålt det hela till GE, så nu heter det väl GE Hydro, men är bara ett bråkdel av vad det en gång har varit. Jag tror de är en 30-40 personer, konstruktörer och försäljare. Någon tillverkning finns inte längre kvar här i Kristinehamn. Och vilka betydande personer var det som drog igång det här? Ja, det är jag kanske inte så bra på, men det finns ju några namn som jag ska komma ihåg och det är Böving. Som ju, det fanns ju flera Bövingar. Jens Orten Böving som sen startade då Båving i England som var ett dotterbolag som sålde mest på inom det dåvarande brittiska imperiet. Men den som väl mest omtalade är väl han som så att säga, uppfann Kaplan-turbinen och sen skapade Kameva-propellern, Engleson, på 30-talet var det väl det. Om du berättar lite grann om din tid på KMV. Du kom in på 60-talet. Ja, jag kom då från ASEA och blev anställd som försäljningsingenjör. Då hade vi verksamheten, kontorsverksamheten i Karlstad. Men den flyttas över hit till Kristinehamn i september 65. Ja, det är väl ungefär historien. Mm. Om du skulle vilja plocka fram ett gammalt minne som du har ifrån tiden på Kameva och sen Kverner Turbin, vad skulle det vara? Det första du tänker på? Ja. Det finns så mycket minnen så. Men en sak som jag kommer ihåg väl, det var när vi fick en mycket stor order i
USA till en anläggning i Mississippi som på 1980-talet. Det var väl vid den tidpunkten den största ordern vi hade fått någon gång. På, om inte jag minns fel, var det någonting på 40 miljoner dollar. Det var mycket pengar. På den tiden? På den tiden i alla fall. Jag började ju på KMV 1955 och hamnade i filarverkstan som det hette. Mm. Monteringen. Och då hade vi de här arbetsbänkarna. Stabila och bra. Det som saknas på den, det är väl det här gamla fina skruvstyckena vi hade här. Men... annars är det mesta med? Det mesta är med, ja. Och som du ser så, verktygen var ju grova och rejäla på den tiden. Och det var ju mycket handarbete man fick göra när man skadade ihop boxhalvor och dylikt. Jobbade ni utifrån en ritning då som ni skulle göra? Allting skedde ju efter ritningar. Mm. För sen kom det undan för undan, man monterade ihop saker och ting. Då. Det här, det är borrfixturer som vi hade när vi gjorde filter. För allting tillverkades ju mycket själv upp här. Mm. Och även verktyg fick ni då bygga ut efter behoven? Ja, det fanns ju en särskild avdelning som gjorde alla verktyg åt oss. De här är gjorda av smen på KMV till exempel. Mm. Rejäla skruvmejslar. Jag började på KMV 1942 och som modellsnickarlärling. Och sen höll på där till 46 och började skola. Och gick i Norrköping i 3 år. Och sen kom jag tillbaks 1950. Och då började jag i Karlstad på konstruktionskontoret där. Mm. Och sen har jag hållit på till jag... ja, med vissa uppehåll till 92. Jag blev pensionär. Mm. Och vi står framför några bilder här. Jag tänkte att du kanske skulle kunna få förklara lite grann vad det är vi ser. Ja, här är en pumpturbin. Typ av Francis-typ. En reversibel. Så han går som turbin. Åt ena varvet högervarv och sen till vänstervarv så pumpar han. Och det är för att kunna jämna ut då när det är krav på mycket kraft så kör vi på dagarna med den här. Och sen på nätterna så pumpar de upp och då är kraften billigare. På det viset så får de fram en viss vinst av det. Mm. Det här är en pumpturbin som förmodligen är byggd i, ja, en spansk. Vi har sex turbiner eller pumpturbiner levererade vi till Villarino på 70-talet och sen till Gilena och Tullochill på Irland. Så vi har haft rätt mycket pumpturbiner. Så vi var framgångsrika med den, varför jag hade kommit fram rätt bra genom labbet här i Kristinehamn. Mm. Om vi pratar årtal, vad är det för årtal nu? Det är runt 1970 på de här pumpturbinerna. Mm. Och det var även där att det fick åka folk här från Kristinehamn, ja, ner till de här ställena och installera? Upp, ja, just det. Och sen startade vi upp då. Ja. Så vi hade montörer där nere som... jag var på ett par år, tänker jag, i Spanien. Så där hade vi ju tre styckna som jobbade där ständigt.
Och även sen när det var igång och så ska det servas. Ja, men det gör de det mest själva. Ja. Servar det, men att det kan ju bli efterhand och sen kan bli reparationer och så. Mm. På den tiden då, när du kom tillbaka från utbildning i Norrköping, hur många verksamma var det då i koncernen? Ja, eller här i regionen? I Kristinehamn här så var vi väl en 600. Med verkstaden alltså, men då kan vi vara in i det också. Mm. Jag började på Finnshyttan 1950 och på konstruktion av vattenturbiner. Där var jag till 1953 då jag flyttade över till konstruktionskontoret KAV i Karlstad. Det var också då på vattenturbiner och kom över mera på regulatorer. Nu står vi framför en regulator här. Här har vi en regulator, ja. Mm. Det är en av typen VKV4. Den är gjord i 32 olika storlekar, för att de gjorde en storlek för varje turbin eftersom de växte. Ja. Och den här har suttit i Avstad Lillfors och den startades 1914. Verkstaden Kristinehamn står det där. Mm. Och den var i drift ända till 1979. Ja. För att starta en turbin så finns ett handpådrag. Det är bara man snurrar upp och då kan man liksom öppna ledskåvlan och släpper in vattnet ner mot löphjulet. Ja. Och det börjar rotera. Sen ökar man varvet successivt upp till fullt varv. Mm. Då kan man koppla ur handpådraget med hjälp av den här spaken. Och då tar regulatorn över och reglerar varvtalet till 100%. Mm. Efter man har kommit upp till 100% varv så kan man justera varvet, finjustera med varvförställningen. När man är på rätt varvtal så det är beroende på vilken typ av generator man har. Man kan ansluta spänning till den och ändra likström eller växelström 50 perioder. Mm. Så kan man gå ut på nätet och folk kan tända sina lampor. Mm. Vad pratar vi för tryck här? Den här är bara på 10 kilo. Kilogram per kvadratcentimeter. Mm. Och här finns det då den här pendeln som vi pratar om. Den är driven av en turbinaxeln. Mm. Så att när turbinen börjar snurra så följer också pendeln med här via en rem. Den här regulatorn är av typen VKD. Den finns i 4 olika storlekar. Och den fungerar i princip på samma sätt som den andra. Att den har en remdriven pendel. Och med reglerad axel som direkt går in på ledhjulet för att reglera vattenflödet. Mm. Det har då kommit till en finess där. Att den tidigare kulpendeln som fanns tidigare utav James Watt hade patent på den. Och så kom vår överingenjör här i Kristinehamn, Elof Engelsson, fick patent på evolventpendeln. Det är stålfjädrar och man kommer ifrån det glapp och sånt som kan bli i en kulpendel. Blir mycket exaktare. Ja, det är väl vad jag säger om den. Ja, vi fortsätter vidare här till nästa maskin. Här har vi en
regulator av typ F10. I och med att turbinerna i slutet av 30-talet blev större och större, så var det opraktiskt att bygga en regulator för varje storlek, utan då byggde man en styrenheten som en enhet, och den har då alla de här finesserna man kan ställa in, varvtal och begränsare. Men den har ytterligare en finess, att den har en motordriven pendel. Den drivs av en pendelgenerator som sitter på generatoraxeln, så att när turbinen börjar att snurra så följer pendeln med i samma frekvens. Den här, i och med att man kom över till en enhetsregulator som man säger, så kunde man bygga den här i serier, 10 eller 20 stycken åt gången. Och den licenstillverkades även i England och i Frankrike. Men alla de komponenter och delar som finns på den här kunde tillverkas här i Kristinehamn? Praktiskt taget allt. Ja. Man kanske köpte en annan manometer annars. Ja. Och tryckknapp annars, var det tillverkning i minsta detalj. Och ditt arbete under den här tiden, om du berättar lite grann om sedan det. Tiden här i Kristinehamn så hade jag hand om utveckling och provning och idrifttagning av turbinregulatorer. Så jag åkte runt ganska mycket på de 40 år som jag hade som tjänstår. Så låg jag, var jag ute på resor i 5 år. Ja, och det var inte bara här runt omkring, utan det var även långa resor. Därav 1 år i Spanien. Vi hade mycket pumpturbiner i Spanien bland annat. Då står vi framför en bild på morfar till dig. Min morfar, ja. Han födde 1861 och jobbade till 1922. Och han jobbade på regulatorverkstaden. Och där står han vid en VK V4, ja. Från år 1914. Och han... Ja, sen var det ju så att man på den tiden så skulle ju barn och barnbarn jobba där uppe också. Så att jag kom väl långt efteråt, jag förstås, men att mina bröder har ju jobbat där uppe också på KMV. Så att det var väl den där bruksandan fanns då, men den får inte finnas längre, hörde jag det säga nu. Vad var det för ålder på grabbarna som började på verkstaden? Jag var 13-14 år. Och fick lärlingsutbildning på plats? Lärlingsutbildning, ja. Och sen hade de en inbyggd lärlingsskola på KMV här. Som att de hade ju väldigt fin utbildning egentligen. Hur känns det nu att den här utställningen nu ska packa ihop och lägga sig i kartong? Det känns väldigt dåligt. Det är ju en väldigt stor kultur som de går miste om helt enkelt. Det är ju de här äldre som har byggt upp samhället, och vi har ju haft världsindustrier kan man säga, med KMV, Kameva, Albin och allt vad det har varit här. Det försvinner ju bara. Vad händer sen? Ja, vad händer? Jag tycker de flyttar ut allting ur landet, så att vi mister väl både erfarenhet och kunnande, och sen är det väl inte mycket kvar.